Ja, då säger vi välkomna till Bombardier Arena och sändningen av A-finalen i Ystad-Blixten 2019 i klassen pojkar 14. Den ska spelas mellan GF Kroppskultur och Vetlanda HF. Och det är Vetlanda som vi har på banan med blåa tröjor och Kroppskultur i gröna som kommer in precis i detta nu. Jag heter Andreas Jansson och vid min sida så har jag Jessica Enström. Lagen presenteras här i hallen just nu. Som sagt, pojkar 14-klassen är det som vi ska se finalen i. Kroppskultur från Uddevalla mot Vetlanda HF. Titta lite resultat från tidigare här. Så var det jämna semifinaler. Kroppskultur vann med 2 mål mot IFK Bankeryd och Vetlanda slog Brännan med 1 mål. Så att, det var ett hårt jobb och en lång helg att ta sig hit. Men nu belönas de med en final. Precis, det roligaste kvar. Ja. Ja. Och vi hoppas att båda lagen orkar prestera här i sista matchen. Ja, 2x15 minuter är det som gäller. Annars har det varit 1x25 grupp och slutspel fram till nu då. Men nu är det 2 halvlekar. Kroppskultur tränas av Mikael Henriksson och Viktor Lindqvist. Och Vetlanda är Mattias Hellerå och Thomas Lagerqvist. Spelarna presenterar vi här vart efter de presenterar sig i matchen. Kroppskultur som börjar med bollen. Ska vi se om Vetlanda får en målvakt in i målet också. Ja. Så de kan blåsa igång. Ja, ett lite offensivt försvarsspel från Vetlanda. Jag har varit runt lite i hallarna under turneringen här. Det är många ungdomslag som spelar offensivt nu för tiden. Positivt. Man får jobba hårt och vara vaken. Men där är det mål direkt från Kroppskultur. Nummer 20, Zacharias Saini, som gjorde det målet. Ja. Ja, precis. Det ställs lite högre krav på det individuella fotarbetet när man spelar offensivt. Det blir större ytor ofta, ja, att täcka. En kropp spelar lite mer defensivt. En kantväxel eller en polack heter det på min tid, tror jag. Ja. På min med. Ja, bra räddning av Leo Anröd i kroppskultursmål där. Offensiv foul, domaren där. Bra försvarsspel, ja, av ettan här i Vetlanda. Nummer 25 var det. Saki Lyakos. Ja. Ja. Påpassligt av nummer 8 i Vetlanda, Arvid Lurén. Såg att det fanns en lucka där. Ja. Det var ju en rörelse på gång, men ibland är det ju bra att bryta av. Precis. Ja,
Ja, bra spelat av höger nio där och få ut ett kantigt spel och bra avslut, stolpe in. Noah Bengtsson var det som var målskytt, va? Ja, det stämmer roligt. Gör det. Ja, rullar man. Ja, jättefint anfall. Låter bollen gå. I bra tempo och kommer även de till ett högerkant avslut. Saki Liakos som gör mål. Ja, snyggt utspel. Avslutet gick inte i mål. Ja. Båda lagens 9-meterspelare tycker jag har visat prov på hittills att de är duktiga på att ta en genombrottsattack men ändå få bollen vidare. Mm. Vilket ju många gånger är det svåra. Precis. Rätt genombrott, målvaktsräddning, men domaren bedömer att det är en knuff i sidan där och straff för Vetlanda. Satte Olle Sandell säkert i mål, den straffen. Ja. Ja, kroppskulturs nummer fyra är det. Nummer fyra, Kevin Wingård är det som skjuter i mål. Även han bryter av en lite större rörelse och går rakt på mål istället. Ja, jag tänkte precis säga det också. Det har lönat sig att bryta av ja. Rörelserna. Stegfel, Vetlanda. Ska vi se om kropps kontrar. Då kommer en liten andra fas i alla fall. Nytt skott från nummer fyra, Kevin Wingård, men räddning av Vetlandas målvakt. Martin Sandvall Nottermark heter han. Ganska hårt trängd och en ganska enkel räddning för kroppsmålvakt Leo Aneröd. Bra försvar. Ja. Oj, vilken frilägesräddning, men returen går till Vetlanda. Nummer åtta, Arvid Lyrén är det som snappar upp den returen och gör 4-3 till Vetlanda. Ja, snyggt genombrott av nummer 10. I kroppskultur, Alexander Wittback. Bra kroppsvint och snabb i och gå utsidan där.
Riktigt bra skott. Nummer 24, Olle Sandell. Målvaktsräddning, kontring. Så man hinner fatt. Då blev det bra hemjobb, så då blev det stressa fram en dubbelstuds där. Ja, väldigt bra hemjobb. Handen upp. Varning för passivt spel. Bra försvarsspel av Vetlanda. Handen uppe och bollen i hörnet. Se om man kan komma till ett avslut. Ja, överraskande skott. Nummer 20, Zacharias Saini, är det som gör 5-5. Riktigt vass skytt. Olle Sandell i Vetlanda. Ja, har varierat också. Skött högt i första och nu lågt i bortre hörnet. Och med bra tryck. Bra individuell prestation där av Kulturs nummer 3 var det. Ja. Noah Bengtsson. Ja, det är så nära att det blir målvaktsräddning, men den går in. Mm. Fortsatt bra skytte av Olle Sandell. Ja, som du säger, han sprider skyttet. Ja. Var det nere i närmsta i korta. Ja. Han får hjälp att komma i bra fart där också. En liten falsk rörelse och så får han komma i hög fart och skjuta. Stegfel, säger domaren. Vi får se om Vetlanda kan ta ledning med 2 mål. Det var en väldigt jämn match, inte bara på tavlan, även spelmässigt så här långt tycker jag. Absolut. Jag såg om det var räddning eller om det var... Nej, det var svårt att se. Det var ett missat skott. Ja, Zacharias Saini heter han, va? Vetlanda har fått honom att gå så att säga åt fel håll med högerhanden där några gånger och då har han släppt ut den till kanten, men nu kommer inte skott här. Det kan vara svårt som högerhänt att gå åt det hållet. Så bra försvarsspel och styra åt det hållet. Absolut. Ja, de har hållit bort avsluten från mittzon kan vi väl säga, och Vetlanda med sitt 5-1 försvar. Oj, jag kan... Ja, det gick bra, såg ut. Han fick en armbåge i huvudet där, men nu... Ja, precis, att han träffade honom i finten där. Men, och det gjorde han nog, men det blev inte så farligt. Kommer handen upp även för Vetlanda den här gången. Se om det blir skytte på Olle Sandell. Det blir det. Jättebra skott. Får en spontan ramsa till sin minnelse. Olle.
Härligt att höra. Oj, bra spelat. Jättebra genombrott brett efter fint förspel. Det var nummer 4 det som gjorde mål. Kevin Wingård. Träffar nog i ansiktet där, försöker försvara sig mot Olle Sandells attack och det blir varning. Bra spelare Vetlanda, bryter av och låter bollen gå hela vägen ut på kanten, men räddning av Leo Aneröd i kroppsmålet. Ja, han har kommit igång ordentligt. Passivt spel. Rulla kroppskultur upp. Vetlanda försvaret ganska snyggt. Ja. Kevin Wingård är det som glider igenom efter bra förarbete av 9 meters kollegorna där. 8 lika och sista minuten av första halvlek. Sen båda lagen kanske hinner ha bollen. Räddning blir Aneröd. Skott i mitten. Oj. Oj. Underarmsskottet träffar på Vetlandas nummer 3 Joakim Bergåse. Se hur det är med honom. Det verkar ha gått bra. Ja, se om Kropps kan hålla bollen så pass att Vetlanda inte får någon mer chans. Jättefint spelat. Ja. Bra räddning också. Ja. Många täcker det. Ja, det var det. Vi är försvarsspelare. Nej, fin räddning av Martin Sandvall Nottemark. Ja, precis. Och som vi sa här, en väldigt jämn match på plan och på tavlan. 8 lika halvtid. 2 lag som har hittat ganska många olika lägen att göra mål. Det är väl kanske skyttet från Olle Sandell i Vetlanda som sticker ut lite som det som varit kanske mest framgångsrikt för dem i anfallsspelet. Nu får lagen ett par minuter bara på sig att snacka lite taktik, dricka, posta ut innan det är dags för andra halvlek. Ja, då blåser domarna. Vill sätta igång andra halvleken i A-finalen Ingsta Blixten, pojkar 14. Och det är alltså helt jämnt 8-8 mellan Kroppskultur och Vetlanda. Ja.
Vetlanda börjar med bollen i andra. Olle Sandell visar att han även kan gå på genombrott. Mycket skytte från honom i första halvlek, men stark genombrott. Ja, här har vi prov på bra skytte av nummer 4, Kevin Wingård i Kroppskultur. Oskar Tedeby är det som fortsätter med receptet genombrott på vänster 9-positionen. 10-9. Bra block i mitt försvaret sen. Bra räddning av Leo Anröd. Kropps. Bra samarbete, 2-2 där, annars har Vetlanda ute på höger 9 högerkant som ju gav ett ganska bra läge. Ja. Olle Sandell fortsätter att producera mål. Ganska svårt läge egentligen, men får in den mellan benen, såg det ut som. Ja. Målvakten. Ofta effektivt ställe att skjuta när man är lite trängd. Ja. Kroppskultur svarar. Ja. Nummer 20, Zacharias Saini, som är det målet. Ja, ganska vass snörfin tycker jag. Jag tror att domaren blåser för att det skulle ha varit för många steg. Ja. Annars så kunde det nog ha belönats med någonting mer. Skott utanför i nästa läge. Fin passning. Det är Noah Bengtsson i kropp som får en lång, bra kontringspass och tar ett brett läge och får straff med sig. Kevin Wingård sätter i mål. Ja, det är återigen helt jämnt, 11-11. Hjälper de varandra bra i kroppskulturs försvar. Oskar Tedeby är det som sätter dit 12-11 för Vetlanda. Och det är fortsatt väldigt jämn match tycker jag. På tavlan och på plan som vi sa innan. Det är, jag vet inte om något lag har väl ledat med 2 mål i alla fall. Men mer än så har det inte varit. Nej. Jag tappar om bollen. Det är enkelt där. Kropps. Thank you.
Bra inspel. Starkt att få tag på den på mitt sex fast man är ganska hårt fasthållen. Ja. Bra etta spel, bryter ut spelet. Annars så fanns det ett läge där. Ja. Får ut ett ganska bra kantläge. Precis. Oj. Ja, nummer 12 Alexander Karlsson i Vetlanda som får in ett skott i en svår position. Och nu är det två mål och det är det största ledningen hon har haft, om jag inte missminner mig då. Ja, bra försvarsspel igen av nummer 31 i Vetlanda där. Benjamin Medi. Bra räddning, Martin Sandell nått till mark. Ta för det skottet. Sandell skjuter hårt skott i ribban. Men Kropps får tag på returen. Och kan krympa underläget då. Steg fel, säger domaren. När Kevin Wingård attackerar. Handen kommer upp. Bra kantläge, men ännu bättre räddning då av Martin Sandell Nottemark. Ja. Sandvall ska jag säga. Det här är tredje A-finalen vi ser. Jag tror inte det har varit en enda utvisning hittills. Nej, stämmer. Det har varit... Det har inte varit fult spel faktiskt. Nej, det har varit positivt spel. Mycket mål i de flesta matcherna. Och nummer 18 i Vetlanda. Alexander Gustafsson som snappar upp en retur och sätter dit den från vänster 6 där. Och nu är det tre mål upp för Vetlanda. Sex minuter kvar, lite knappt. Man har ju backat ner på ett lite mer defensivt försvar, Vetlanda. Gör det bra. Där, inövad variant. Ja. Såg vi första halvlek också. Precis, det var den som kom när det var bara några sekunder kvar. Diagonalpass och så tillbaka till läge mellan 1-2. Precis, där mitt sexan ser till att hjälpa till med en spärr. Ja, snyggt. Kommer den? Ja. Den var ganska klar. Den var ganska klar faktiskt. Ja,
se hur Vetlanda kan använda den möjligheten. Ganska lite tid kvar av matchen också och i ledning med två mål. Bra chans att koppla ett ordentligt grepp av om den här finalen. Absolut. Och det gör de. Det är Olle Sandell igen. Komma i bra fart, skjuta ganska nära. Ja. Och det gör han bra. Skott utanför av Zacharias Saini. Se om de gör samma spel. Hur de gör. De kom till ett väldigt bra läge. Skott i ribban. Ja, se om kroppskan får... Ja, bra hemjobb och vaket. Och snor den bollen där av Olle Sandell. Smälla lite mer i närkamperna här, ja. Men det är också ordentliga satsningar, så det brukar väl följa lite hand i hand när man kommer hög fart. Härligt skott. Saki Liakos. Han kommer in och skjuter bra skott. Ja, kroppskultur fullt lag igen. Väljer man att spela på två mittsexor. Det blir kroppskultur som behåller bollen. Konstig situation, underhandsskott. Zacharias Saini behöver göra snabba mål nu. Ja, tre mål på två minuter. Ingen omöjlighet för dem, men det gäller att de håller tätt bakåt här. Bra försök. Man tar ribban ner. Riktigt nära att gå in. Ja, det är ändå rätt tycker jag av kroppskultur och ta snabba avslut. Och jag skulle vilja påstå att hade han fått den innanför så var det mål. Målvakten var det andra hörnet. Absolut. Så det var inga fel i beslutet. Det var ett bra läge. Japanförsök här nu när de känner att det här kommer väl förmodligen gå vägen, men Japan gick inte vägen. Nej. Där går vi in i sista spelminuten. Ja. Kropps gör helt rätt. Ja. Tar snabba lägen. Det finns en chans skulle jag ändå vinna den här bollen snabbt nu så kan det bli nervöst, men Vetlanda kan nog reda ut det. Ja. Det var nummer 23, Filip Thor, som gjorde det målet. Olle Sandell. Han har varit spiken i kistan det där. Ja, det var det. Bra avslut utifrån vänsterkanten. Återigen. Filip Thor. Nästa japanförsök. Ja. Och nästa avslut som tar på mål, eller stolpe och mållinje ut. Men Vetlanda vinner alltså pojkar 14-klassen. 17-15 mot kroppskultur.
En väldigt jämn match. Efter de har tackat varandra här så blir det prisutdelning med buckla för segern i klassen, medaljer till spelarna och även ett pris till matchens bästa spelare i de båda finallagen. Vetlandas lagkapten Joakim Berg Åse är det som tar emot bucklan. Olle Sandell är det som utses till matchens bästa spelare i Vetlanda. Ja, han gjorde en väldigt stark insats. Ja. Fantastiskt skytte. Och nummer fyra, Kevin Wingård, höger nian som får priset i kroppskultur. Får de sina medaljer också kring halsen, killarna här. Tack också till domarna i den här matchen, Magne Nyberg och Henrik Svensson, och till sekretariatet Peter Rådås och Jenny Axelsson. Ja, vi säger då grattis till Kroppskultur och Vetlanda som tog sig ända till finalen, och ett litet extra grattis då till Vetlanda som knyter ihop säcken på en jämn final och vinner den här klassen. Grattis och tack!